Hej och välkomna till den här genomgången som ska handla om energi, begreppet inom kemi 1. Om vi tittar på begreppet energi så brukar man prata om termodynamikens första huvudsats, även kallad energiprincipen. Och den lyder så här, att energi kan inte nyskapas eller förintas, den kan bara omvandlas till olika former. Men vad är då energi? Jo, om vi tittar inom kemi, som är vårt ämne nu då, så bör man prata om olika begrepp inom kemin och energi. Ett begrepp är bindningsenergi. Bindningsenergi är den energi som skapas när bindningar sker. Till exempel om vi binder ihop två stycken joner med varandra och bildar en jonförening. När vi då binder ihop de här jonerna och bildar en jonförening så kommer det att frigöras energi. Och den här energin kallar man då för en bindningsenergi. Det finns också energi som används eller omvandlas när man ska bryta en bindning. Vi kan också prata om aktiveringsenergi. Och det är den energi som används när vi ska få igång en reaktion. Det kan alltid vara så att det är spontant. Att man behöver kanske ha en viss del energiinsats för att kunna få igång en reaktion. Eller så kan det vara så att man behöver sätta i lite mer eller lite mindre. Det beror på vilken reaktion vi har. Men oftast behövs det alltså någon typ av aktiveringsenergi för att trigga igång en reaktion som sedan fortlöper spontant. Inom kemienergin så pratar man också om olika typer av reaktioner och energin som används eller på något sätt alstras i de här reaktionerna. En sån här typ av reaktion är en exoterm reaktion. Vid en exoterm reaktion så avges det värme till omgivningen. Det betyder att själva systemet, själva reaktionen eller själva kemikalierna i sig förlorar värme, men att det då avges till omgivningen, och det kan man då mäta. Ett väldigt bra exempel på det här är cellandningen, alltså den typ av reaktion som sker i våra celler när vi ska göra om mat till användbar energi. Vi kan använda det som exempel här, då ska vi använda socker, C6H12O6. Och sen har vi lite syre som vi andas in. Det här kommer då att bilda koldioxid och vatten. Det kan man nästan känna. Om ni andas ut på er hand så känner att det blir fuktigt, och det är faktiskt vattnet vi andas ut. Det som också kommer komma ut här, som vi kommer sen använda i våra celler till andra saker, är energi. Själva huvudprocessen cellandning är alltså att göra om mat till användbar energi. Och detta är alltså en exoterm reaktion, eftersom att systemet i sig förlorar värme när värme eller energi omges till omgivningen. Tvärt emot exoterm reaktion så har vi en process som kallas för endoterm reaktion. Och här är det helt tvärtom. Här är det så att värme tas upp av omgivningen och systemet får värme. Här har vi exempel fotosyntesen. Och den ser ut så här. Det är våra växter som kör fotosyntes. De använder ju koldioxid. Det är därför man säger att man ska prata med sina blommor. Då får de extra koldioxid. Och vi har lite vatten. Och sen använder de ju då energi i form av solljus. Det som bildas är socker, vilket är det vi kan äta sen. Eller användas till att bygga upp blomman och så vidare. Och som bildas det också syrgas. Detta är alltså en endoterm reaktion, så vi har energin här istället. Själva systemet använder ju energin för att kunna göra den här reaktionen. Den avger inte energi, som var tvärt emot i den exoterma reaktionen. Det är alltså skillnad på en exoterm reaktion där systemet förlorar energi och det avges till omgivningen, gentemot en endoterm reaktion där man istället får värme och det tas upp av omgivningen. Om vi nu tittar lite vidare på begreppet energi, så finns det ett väldigt användbart begrepp som heter entalpi. Det är det som ni ser här. Entalpi är faktiskt själva värmeinnehållet i systemet och brukar betecknas med H. Och det har man från Rudolf Hess, som är lite av en upptäckare till det här. Enhet är joule, betecknas J. Vi kan också ibland se en annan enhet som är kalorier.
och det är ett amerikansk variant. Men S-enheten, alltså den gällande enheten man ska använda egentligen, är joule då. Vid en exoterm reaktion förlorar ju systemet energi. Därför kommer det här H-värdet att bli negativt. Jag ska visa ett exempel på när vi förbränner kol. Då har vi ren kol. Och det reagerar med luftens syra. Det bildar koldioxid på det här sättet. Så där, och den är också gas. Och sen faktiskt också så bildas det energi här som vi har en exoterm reaktion. 394 kilojoule faktiskt. Vi har en siffra på den. Man kan också skriva det så här. Och då får vi in det här H-värdet. Och då tar man delta H är lika med minus 394 kilojoule. Minustecknet är ju här för att systemet i sig förlorar energi. Alltså får vi ett negativt värde. Vi har alltså en tvärt emot i en endotermreaktion. Där tar istället systemet upp energi. Därför kommer H-värdet att bli positivt. Vi har exempel när kvävgas reagerar med syrgas på det här sättet. Då tar vi upp energi, 90 kilojoule faktiskt. Och det bildas en kväveoxid. Vill man beteckna det här med det här delta H-värdet så gör man så här. Och då ser vi här. I det här först och främst så kan man ju se direkt att det är en endoterm reaktion eftersom energin är inplockad i den här sidan av ledet. Man kan också titta på själva om det är positivt eller negativt värde. Eftersom delta H har ett positivt värde så måste det vara en endoterm reaktion. För då tar systemet upp energi. Tvärt emot för exoterm reaktion. Vi får ett negativt värde eftersom systemet har förlorat energi. Och alltså vet vi också att det är en exoterm reaktion. Så genom att bara titta på delta H-värdena så kan vi direkt se om vi har en endoterm eller en exoterm reaktion. Det var det här som var som introduktion till energi. Tack för att ni tittade.